du som sitter inne i salen ska ta och reflektera över hur har du där hemma i din bostad? Jag påstår att ni har någonting mer än bord, stolar och en säng. Ni har olika former av utsmyckningar. Och varför har vi det? Jo, men det är ju för att vi vill skapa en trivsel i vårt hem. Och genom trivsel så får vi välmående och välbefinnande. Och konst, påstår jag, är en form av välbefinnande. Det är väldigt viktigt för oss. Jag tycker det vore tragiskt att i det här nya sjukhuset som vi håller på bygger om och bygger nytt, att när patienterna kommer till de här nya rummen så ska man mötas av kala väggar. Det är inte ett välbefinnande, utan när man kommer till ett sjukhus så ska man känna att här är jag för att få en form av friskvård, vilket jag påstår att konsten är friskvård. Ja, 40 miljoner, det är mycket pengar, det håller jag med om. Men samtidigt de här miljarderna som vi nu kommer att satsa i det nya sjukhuset, så är det ju faktiskt inte en så stor del, vill jag påstå. Och samtidigt, precis som Kristina Lundberg sa, så är det här en engångsinvestering och en investering in i framtiden. Som vi kommer att ha nytta av idag och även in i framtiden. Nya människor som kommer besöka den här inrättningen. Nej, konst är lika med friskvård enligt min uppfattning. Och det är det folk ska ha när de kommer till våra sjukhus. Det här med att en engångsinvestering vill jag avsluta med att nämna att jag läste i gårdagens tidning en artikel om en dokumentär där en av våra folkkära konstnärer här i Värmland, Lars Lerin, skulle medverka. Och jag tycker namnet på den här dokumentären gestaltar mycket av vad jag har sagt. För där är namnet på dokumentären är Livet är kort och konsten är lång. Tack!